Sune stod och picka i sig med. Och näste tvärfjärar med händen hot igen. Där såg tvärdunder, där helt ut här vera skam. Att bläka fjärarna och servera att han henne som stod här tja. Skulle jag ha henne mittlen hinar hundarna fan. Och tunnorna sötto vid en stätja som här sväm. Om hönorna kvosse hon bläga Jesu in hem. Ja, hetta sannheit. Vi säger att det är visst att hönan hon man nejvan. Här var fjärda synnare och vart mist. Men sita är för i nögrun och minst till vid såda fist. Men kvärt gör det stätjen han får bajt och fjås in. Här hitte han kunna och bilt i henne in. Att min steinar 500 skrikte ut här nej. Alla fjärrarna och säger nej. Inte glömmer det till min dig. Men sida är för i nögrun säger han och bort du särs mig. Hon hörde det som stätjen ej sagt. Och detta var bättre om stätjen ej takt. För skam värda outgörst vid hesar hunderfinn. För inte kunde hon veta att hon själv var orsök till detta möss. Något här fjärrar kväll som hon miste var då blev när till 5 höst.